Hej och välkomna till det här avsnittet. Efter en dryg vecka på tur så har vi äntligen kommit ner till favoritcamping i södra Frankrike, Le Cric de Porteuil. Vi var här för ett par år sedan och så långt så har det varit den överlägset trevligaste campingen vi har varit på. Det är en märklig camping där alla aktiviteter är inkluderade och det finns många att välja på, men vi kommer tillbaka till det senare i filmen. Den har också ett helt fantastiskt läge, precis där bergen möter Medelhavet. Och i närheten så finns det också ett marint reservat där det är väldigt fint att snorkla. Men häng med så får ni se hur semestervardagen kan vara på den absolut finaste campingen vi har varit på. Boom shakalak. Boom shakalak. Nu är vi på väg på en liten kvällspromenad efter att ha landat med husbilen. Och utsikten är precis som vanligt helt fantastiskt här vid foten av bergen. Vi ska ta en liten sväng till den södra stranden för att se hur det ser ut här då. Det här då, där bort trappan. Och här spann vi på en överraskning. En orm som låg och kravlade över stigen. Det har vi inte varit med om förut, men vi fick reda på att eftersom det var så varmt i år så var ormarna uppe och förflyttade sig ner mot havet. Och vi såg flera ormar den här gången, så det var väl kanske inte jättekul. Men som tur var så visade det sig att de var inte giftiga i varje fall. För att allting var giftigt där. Det var kul. Jag var väl redan Mamma berättade om de bodde i Australien. Vi såg en orm här förut. En huggorm tror vi. Men i Australien, det var alltid giftigt, säger mamma. Lisa har väldigt svårt att förstå varför de bodde där. Och det är hon inte ensam om. Nu kan vi se här nere. Det är ganska dramatiska stup. Men här nere får man inte vara nu. Vi står bort till stranden där borta. Det här är lite behagligt. Här går vi bredvid en häck. Så här kan man ju inte se vart vi går. Det är ju skönt. Nu blir det nerför. Hej och hå. Hej, ska vi gå och bada imorgon, Louise? Kanske. Ja, det var faktiskt ganska stupigt här också. Här var en liten hund. Ja. Det var stupigt, nedan stupigt. Innan vi åkte hemifrån så sa prognosen för vattentemperaturen att det skulle vara väldigt kallt i havet. Ungefär 17. Som tur var visade sig det var helt fel och det var 24 grader i vattnet. Väldigt skönt. Kan man simma ut runt trupperna och snorkla. Tur att vi har några dagar. Det är väldigt mycket uppe. Bland kaktusar och ormbuskar. Nu är vi tillbaka på camping. På den här platsen ska vi yoga imorgon bitti. Toppen av en kulle här ovanför havet. Och där har vi en tjej som vi tyckte blev stor, men så det jättestor var hon ju faktiskt inte. Ja, teskedsgumman. Där uppe ligger bungalowsarna. Så kan man se stugan där det är yoga. Det är bra utsikt där uppifrån. Efter ett tidigt yogapass är det skönt att det finns en pool och gå och svalka av sig innan det är dags för lunch. Är du med?
Nu ska vi ta och hitta lite. En vanlig fransk lunch. Kanske lite mindre saker än vanligt, men ganska bra ändå. Det är lite protein. Ja. Har varit äggen då? Jag har inte Nej, det gjorde inte så. Okej. Jag behövde spisen till att dela grönsaker. Okej. Var det brödet? Här. Okej. Vi sitter på det. Ja. Bon appetit. Efter lunchen var det dags för en tur till stranden. Vi ska se om vi kan hitta någon spännande fisk. Och får låta Sol vara med också. Hon kan inte vara med i poolen. Men stranden tycker hon om. Just vid den här stranden finns det kanske inte jättemycket att se, men det finns alltid lite fisk att titta på. När resan fortsätter söderut sen så kommer vi mer rätt in i marinreservatet och där är det mera liv. Men det är alltid trevligt att snorkla lite. Grader i skuggan faktiskt är det. Ingen aning om det är sant eller inte, men ja, men det är svalt i vattnet jämfört med luften, så är det väldigt svalt. Så kommer den dagliga utmaningen, få ihop tältet. Nu så, nu har mamma kopat greppet. Nu är vi nära. Ja, det är visst tur. Vi har haft det tältet i 4 år nu tror jag. Vi har fortfarande lärt oss hur vi kopplar ihop. Ja, det är med överallt. Det är jättelätt att fälla upp det. Men det tar en halv dag att fälla ihop det. Nu så, är vi nära. Jag ser om tältet smiter igen eller om man lyckas få ner det på sen. Ja, så det smiter igen eller inte. Ja, sol och helt mycket i det här tältet. Det är så fantastiskt för det fäller upp sig själv. Men det fäller fan inte ihop sig själv. Ja, det var skönt. Äntligen sol. Vilket skittält. Ja, vilket skittält. Ja. Nu. Ja. Lite vin. Ja, tack. På alla med vita byxor. Du hoppar på alla med vita byxor. Extra kul. Polisen tar bort mobilen. Då säger mamma, du får ringa polisen. Ja. Man kan ha kul åt sina egna skämt. I nästa avsnitt fortsätter vi utforska området runt campingen. Vi besöker Coyeur som är en väldigt speciell liten färgglad konstnärsby som ligger 3 kilometer från campingen. Vi cyklar i bergen och vi provar på att våga Medelhavet när det blåser upp i storm.
Vi går också på den roligaste backjumpan som vi provat någonstans. Den har vi gjort många gånger nu, men den är så nederlandsrolig. Shoot is not very good, you can do that. Så testar vi en ny aktivitet, waterhiking, som visar sig bli en ny favorit. Så häng med!